välkomna till Pirate Rock och ja. Idag ska vi testa lite surströmming, för det är nämligen surströmmingspremiär idag. Och förra gången så gjorde vi väl kanske inte riktigt så som man ska äta surströmming. Så vi tänkte att i år ser vi till att göra det ordentligt, på riktigt vis. Så det man ska ha, det är någon typ av tunnbrödsaktigt här, liknande. Man ska ha gräslök, man ska ha lök, man ska ha potatis. Man kan ta västerbottenost också om man vill. Här i den här skålen så har vi smör och även lite gräddfil heter det. Och så tänkte jag som lite garnering, lite sån schysst topping, så har jag lite dill här också. Men jag tänker att jag börjar med att hacka upp lite lök här, så att vi har löken ready, så att säga. Det ska vara lite fina, små hackade bitar, tänker jag, på toppen. Det är det värsta jag vet, när man köper grejer och ser de fan dåliga mitt i, liksom. Jag kom på att jag måste hacka potatisen också. Frågan är om jag ska skala den. Ska jag skala den? Ja, jag skalar den. Ska det vara kokt potatis, då får det vara kokt potatis. Förra året gick det ju sådär med lukten av surströmmingen. Men jag tänker att jag har liksom förberett mig ganska bra mentalt. Nu borde allting vara hackat. Då är det väl dags för surströmmingen. Som är inlagd den 27 juli 2018. Den ska vi gå på alldeles strax. Jag ska bara ta på mig min skyddsutrustning. Kommer strax tillbaka. Okej, skyddsutrustningen är på. Någorlunda i varje fall. Och det är dags för surströmmingen. Jag känner redan nu att jag mår dåligt och jag har inte ens öppnat den ännu. jag vill inte, jag ångrar mig. Jag hoppas inte att det blir så jobbigt som det blev förra gången. Okej, den är i. Åh, nu börjar det komma. Herregud. I år ska jag alltså testa på att göra en riktig macka. En riktig surströmmingsmacka. Men jag tycker inte det är så farligt än så länge faktiskt. Nej, nu känner jag nästan ingenting. Så farligt var det inte. Så ska vi hacka surströmmingen. För den skulle vara i små bitar i alla fall. Så man ändå skulle spruta ut lite på smörgåsen. Sådär. Smör på här, stod det att man ska köra lite i botten. Frågan är om vi ska köra lite gräddfil med en gång på. Jag tror jag kastar på lite successivt så här. Så, sen tänker jag att jag tar löken. Sprid ut lite på här. Sen kör vi potatisen. Lägger vi på den lite så här snyggt på här, tänker jag. Det här känns liksom som en hårdare variant av langos. Herregud, det här ser ut som värsta lyxmåltidsmackan här. Okej. Okay. Då toppar vi med de här små rackarna här nu då. Så. Någonting kanske, så. Jag satte mig kvar lite där fortfarande. Så här någonting ser väl jättesmarrigt ut. Då har det blivit dags för självaste testet. Med det här med att äta den här lilla rackan. Nu gör vi det på riktigt vis. Här har vi Pirate Rocks surströmmingsmacka. Nu ska jag testa äta lite här då. Är tanken? Jag tänker att jag vill ha med lite utav varje i en tugga, liksom. Ge mig två sekunder bara.
fan. Okej, okay, 1, 2, 3. Den var jättegod. Nu testade vi i alla fall att göra det ordentligt. Det gick inte. Det smakade inte så gott. Tack så jättemycket för idag. På återseende om en år igen.